Så där, jag ska med hjälp av ett digitalt verktyg hitta den andragradsfunktion som går igenom de här tre punkterna. Och Det jag gör då är att jag väljer statistikalternativet. här. Och så Sen så stoppar jag in x-värdena för de här tre punkterna i lista 1 och y-värdena för de här tre punkterna i lista 2. Se bara till så att man parar ihop varje rad rätt. Varje rad ska motsvara en punkt. Så minus två. Minus 2 6. och 10. Där går jag till lista 2, och där har jag 4 minus 4 och 16. Så där. Och när jag har kommit så där långt. Så tittar jag på den här raden och jag kan flytta mig mellan olika rader genom att trycka på F6. Och Jag väljer att trycka så här på F6 ända till dess det dyker upp den här rutan där det står Kalk. Då väljer jag den, F2. Sådär. Och så sen så innan jag gör någonting så tittar jag på Z här. Så jag väljer F6. Och då står det så här en variabellistan Då har jag X-listan, är lista 1. Men det är inte det jag vill ha utan jag vill ha två variabellistor. Därför att jag har x-värden och y-värden som hör ihop. Och Då ser jag det att mina x-värden är på listan 1 och mina y-värden är på listan 2. Och det här variabelfrekvens, där ska det stå en etta här. Sådär. När jag har sett att det står så, så trycker jag på F3, regression. Och Sen visste jag att det här var en andragradsfunktion, alltså en x2-funktion. till två funktion. Och Då ska jag välja det alternativet här och vad min räknare gör då är att den anpassar en andragradsfunktion till de här tre punkterna. Så Jag trycker på F3. Och Då får jag här att så här ser andragradsfunktionen ut. a gånger x2 plus bx plus c där a är 0,5. b är minus 3 och c är minus 4. Så svaret på den här uppgiften blir då. Y är lika med 0,5x i kvadrat minus 3x minus 4.